Hallå där och välkomna till Jag en sus. Ja. Och här är lite av vad du kan förvänta dig att komma på denna kanal. Denna turkiska kanalen. För oss så är Amy Diamond ett väldigt viktigt ämne på denna kanal. Hon är också sponsor av barn. Vi kan få massa grejer. Så om du vill lite grejer på denna kanal. Första grejen. Kommentera inte då. Jag tror att vi tog ett reklam break istället. Had a long dong. Yeah. Vi erbjuder också montage så klart. Vad fan? Nu är det fan. Mo brain.